Hej och välkomna till det här seminariet som har den lite provocerande titeln Det var judarnas fel. Jag heter Göran Rosenberg och bredvid mig sitter Pontus Rudberg, historiker. Och tillsammans ska vi nysta upp lite bakgrunden till den här provocerande rubriken som syftar på en tid och kanske några händelser som ägde rum i Sverige för ganska länge sedan nu, 80 år sedan, under kriget och före kriget. Och det handlar om Sverige och svenska regeringen och den judiska församlingen och judarna i Sverige och deras förhållande och agerande inför förintelsen, för och under förintelsen. Anledningen till att jag vill prata om detta och att jag särskilt vill göra det med Pontus Rudberg är att jag under mitt arbete med boken Rabbi Markus Ehrenpreis förlorade kärlek oundvikligen kom in på den roll som han personligen och det som då hette Mosaiska församlingen i Stockholm spelade under dessa ödesdigra år på 30-talet och under kriget när Hitler hade tagit makten i Tyskland och förföljelsen av judarna där började. Och det ganska snart stod klart att det som pågick i Tyskland skulle komma att kräva enorma insatser också av judarna runt omkring i världen för att om möjligt hjälpa de förföljda tyska judarna. Och inte bara judarna omkring i världen utan naturligtvis också alla de europeiska regeringar som får man nog säga stod ganska handfallna inför det som pågick. Och under arbetet med den här boken så var jag tvungen också att se och kartlägga vad den judiska församlingen, för det var jag ju mest angelägen om eftersom jag skrev en bok om dess överrabbin, Ehrenpreis, vad de gjorde och inte gjorde. Och jag blev ganska förvånad över hur mycket de gjorde och hur svårt det var ändå för dem att få något gjort och hur mycket, låt oss säga, motstånd de mötte när de försökte göra detta. Det är en historia som inte, tycker jag, hade berättat särskilt väl tidigare. Jag ska komma tillbaka till vad som var problemet med hur den här historien berättades. Och en av anledningarna, eller en av de som tidigt skulle jag vilja säga försökte berätta den här historien utifrån dokument och inte hörsägen, utifrån vad som faktiskt sades och gjordes, inte bara av församlingen och judarna i Sverige utan också av den svenska regeringen, det var Pontus Rudberg. Och med det skulle jag ganska snabbt vilja gå in på din forskning kring det här. Hur kom det sig, för du skriver redan 2011 ett paper som det heter, eller en vetenskaplig artikel om som du kallar Record of Infamy, en sorts vanärans dokument eller minne. Och det handlade då om hur bilden av judarna i Sverige och av den mosaiska församlingen hade traderats och som du såg det fullständigt förvrängts och förvridits. Kan du berätta lite om vad du kom fram till? Ja, alltså jag började ju intressera mig för det här redan när jag studerade historia på grundutbildningen i Uppsala. Och jag läste om att Sverige och andra världskriget och stötte på det här påståendet att de svenska judarna själva hade varit restriktiva mot att ta emot judiska invandrare, flyktingar under 1930-talet och under förintelsen. Och det här väckte ju min nyfikenhet och jag läste också att det fanns en utbredd uppfattning att Mosaiska församlingen i Stockholm hade haft en funktion som remissinstans för varje enskilt flyktingärende. Att de på något vis hade makt över... Att de fungerade som ett filter. Ja. Liksom att de hade makt att
avslå varje ansökan från en enskild judisk flykting som ville komma till Sverige. Och att de hade liksom stoppat konkret då, judiska flyktingar från att komma hit. Så det där vill jag gå till botten med och undersöka. Så det är så jag kom in på det här ämnet. Och vad var det, om man skulle bara kort sammanfatta, vad var det du slogs av när du började forska i det här? Ja, men det var ju att de gjorde så fantastiskt mycket. Alltså Mosaiska församlingen och alla de olika judiska organisationerna. De samlade in pengar, de hade välgörenhetsbasarer, de donerade sina egna pengar och de höjde församlingsskatten på Mosaiska församlingen med 4% utöver den vanliga skatten. Och folk gav sina pengar för att hjälpa till med att hjälpa folk att fly från Tyskland till Sverige, men också direkt till USA och till Palestina. Och de skickade matpaket och medicin och man protesterade mot den tyska politiken och man försökte förmå svenska och utländska myndigheter att ta emot fler judiska flyktingar. För det var väl väldigt restriktivt. Ja. Det var motsatsen till den bild som sen kom att spridas. För det var ju väldigt restriktivt. Har man förstått då att det var inte bara att säga att Sverige ville ju inte ha några egentligen. De betraktade inte judarna i Tyskland som flyktingar. De hade ingen flyktingstatus ens. Nej. Den svenska utlänningslagen, den gamla svenska utlänningslagen som fortfarande gällde då, den var från 1927. Den var ju till, där definierade man vilka som var oönskade och lagen var till för att hålla ute. Och judarna var en av de kategorier som det var meningen att man skulle exkludera. Och den här lagen, den förnyades 1937 och man införde ännu fler bestämmelser som syftade till att hålla judiska flyktingar ute från Sverige. För de som faktiskt kom, det var ett undantag från den gängse policy. Och de beskrevs som, de kallas ofrivilliga emigranter, det vill säga de betraktades som... Och vad var, om vi ska kort säga, vad var kriteriet för att överhuvudtaget få en chans att rädda sig till Sverige under förkrigstiden? Ja, man skulle ha nära släktingar i Sverige redan som kunde garantera ekonomiskt att man inte föll samhället till last. Och man skulle helst ha möjligheter till vidare vandring inom en snar framtid. Alltså det där blev längre och längre med tiden, men från början var det 6 månader, så blev det 18 månader. Kunde man, och deras ekonomi skulle vara garanterad och det blev i första hand församlingen som skulle se till att... Ja, eller de här släktingarna som då ansökte för flyktingens del. Om det inte var någon som hade släktingar så kunde det vara församlingen. Så hade man dessa kvoter som man förhandlade fram med regeringen och då skulle det vara några hundratal. Och det var väl villkoret att de fick komma hit på begränsad tid och sen skulle de åka vidare. Precis, det var egentligen samma sak. De skulle vara här under en begränsad tid. De skulle inte riskera att bli, som man sa, bosättningsfall. Så att det här var de yttre villkoren. Och ska vi reda ut det här med remissinstanser? Vilken roll spelade församlingen i allt det här? Alltså de var inte en remissinstans för alla judiska flyktingars ansökningar. Det var de aldrig. Utan de var bara en remissinstans för de fall som de själva ansökte för. Alltså de personer som de försökte rädda ut ur Tyskland. Och det var ofta de här kvoterna. Just det. Så, och det egentligen så, deras roll var att undersöka om uppgifterna stämde med Socialstyrelsens riktlinjer. Så egentligen var det inget underligt med den här funktionen. För att göra ett ganska långt hopp. Allt det här blir ju väldigt tydligt ur dokumenten, den restriktiva, mycket restriktiva svenska politiken, de ansträngningar som görs av judarna i Sverige och olika organisationer för att dels ta emot dem som får komma och hjälpa, men dels också försöka trycka på lite grann för att öka de här kvoterna som är väldigt begränsade och det finns. Och sen händer det att när historien ska skrivas om det här, ja, så händer något. Och ska vi direkt gå på det och försöka reda ut det? Och det som väl först, det som liksom offentligt liksom ger liv åt den här bilden,
att det var judarna som hade bromsat den svenska regeringen. Det var ju socialministern Gustav Möller. Och det här är i januari 1945. Han håller ett tal i riksdagens, eller han svarar på en fråga i riksdagens första kammare, där han får frågan hur han såg på den svenska flykting- eller invandringspolitiken gentemot judarna före kriget. Och då svarar han lite undvikande, ja vi var väldigt restriktiva och det kanske finns en del att säga om det vi gjorde. Men, jag vill bara säga, ska vi se om den kommer fram där. Jag vill bara ha sagt till riksdags, till kammarens ledamöter, att den svenska regeringen var minst lika generös att släppa en jude i landet som den svenska regeringen. Och jag vill att detta ska föras till protokollet. Och det här uttalandet får vingar, kan man väl säga, eller hur? Man måste ju säga också att Gustav Möller var socialminister under 30-talet och den som var ansvarig för den en av dem som var ansvarig för invandringspolitiken. Och han var dessutom chef för Socialstyrelsen som var ansvarig för uppehållstillstånd då, 1939. Ja. Så då, det här säger han alltså, kriget är inte riktigt slut, det här är januari 1945. Men Sverige har ju då redan ett behov kanske att inför omvärlden, Sverige sågs inte med helt blida ögon av de allierade, det neutrala Sverige. Så man hade ett behov av att putsa upp Sverigebilden, som numera heter. Genom att visa att den här mycket restriktiva politiken som man hade fört fram till... Och det bör ju påminnas om vad den innebar. Vi hade ju... Det här är en bild från februari-mars 1939. Och det har vi ju de här protesterna i både Uppsala och Lund mot import, som det hette, av 10 judiska läkare. Det var så som opinionen delvis såg ut här i landet. Sverige var ju också det land som hösten 1938 införde, eller bad Tyskland att sätta ett J i passen på de tyska judarna. Så att och det står väldigt tydligt att med detta J så skulle man få mycket lättare att sortera bort dem. Så det här var vad det svenska samhället och den svenska regeringen hade i bagaget, så att säga, och som man på något vis kunde förvänta sig att man skulle erkänna, men inte mycket sånt då. Nej, alltså det var väl en 3000 judar som kom till Sverige före krigsutbrottet. Ja, ja. Så det var ju de lyckades ju med att hålla det borta. Jag ska säga, jag hade en grej till. Jo, och sen när och det här är väl så långt vi kom i självrannsakan, kan man väl säga. Det kom 1946, Sandlerkommissionen. Berätta, vad gjorde den? Ja, det var en kommission som tillsattes för att utreda bland annat då statens behandling av olika flyktinggrupper, av flyktingar. Och kommissionen tillsattes av den förre utrikesministern Richard Sandler, som också hade varit en av dem som var ansvariga för flyktingpolitiken, för att leda den här kommissionen. Och man granskade då myndigheternas handläggning av flyktingärenden och kom fram till att i en massa fall så hade Sverige kunnat varit mer generösa än vad man var. Men flyktingpolitiken, den gick man inte in på och granskade. Det finns ju de här fallen som blir rätt... Man tittade på några fall där församlingen faktiskt hade överklagat beslut som hade fattats då av myndigheterna, av Socialstyrelsen och Utlänningsbyrån och allt det här. Och det här är några av de slutsatser som kommissionen kommer fram. Och det här är 1941 vägrar Sverige att ta emot några fall, och man finner det i samtliga fall anmärkningsvärt, som det heter. Men det är väl så långt det går. Och det är väl när allt det här, vi talar 46, och då skulle man möjligtvis kunna tro att bilden någonsin skulle korrigeras. Men det är ju inte vad som händer. Det är inte vad som händer, nej. Utan vad händer? Ja, alltså skulden skjuts ju över på den
judiska församlingen och sen så läggs locket på lite grann. Ja. Och det biter sig fast lite. Ja, biter sig fast. Men i den judiska världen så blir det här en stor sak. Ja. Det här ryktet som då cirkulerar om att de svenska judarna ska hindrat judiska flyktingar. Det ska vi tillägga så att det här hade sina rötter och det fanns ju inom judisk diskussion i Stockholm. Så det fanns ju judar i Stockholm som hade synpunkter, var kritiska. Men vad som händer är ju att den här konflikten eller kritiken exploateras för att i praktiken skylla på judar. Eller åtminstone låta judarna ta en del av skulden för den här historien. Det här bara för att jag tog fram det här också för att lite visa att det klimat som den judiska församlingen hade att verka i Sverige. Vi har ju hela tiden liksom på något vis, och det sa man ofta, ja, Sverige hade inget nazistparti och det fanns ingen Hitler och det fanns ingenting. Men får inte glömma att det fanns ett antisemitiskt bakgrundsbrus som var ganska starkt. Så att mycket av det som sen sägs om judarna och deras agerande hade en viss resonans i den svenska kulturen. Jag kan inte låta bli att ta upp den här, den första sidan i Svenska Dagbladet, vi talar 1921. Och det är en recension av en översättning av nyhebreisk lyrik som min protagonist och Marcus Ehrenpreis har gjort tillsammans med Ragnar Josefsson. Och den recenseras då av Anders Österling, en mycket känd svensk poet. Och det är här inte riktat mot Österling, utan jag tror Österling återspeglade, och det är så uppenbart, en väldigt starkt antijudisk eller starka antijudiska föreställningar i den svenska offentligheten. Och här kan man se att han ger en fin recension av den här boken. Men han talar ju redan här om att judarna ställer till det med en massa elände i Tyskland och de förstör litteraturen och de förstör kulturen och det är det ena med det andra. Bara för att ge en bakgrund till hur trots allt man började förstå om Hitler och vad Hitler hade gjort och vad som och hela den propagandan, så fanns det här, och jag skulle nog vilja säga att det här spelade en roll när Sverige sen skulle tvätta sin bild och säga att om inte det hade varit för judarna. Men nu kommer vi till det här med den judiska världen då. Ja. Det här spred sig då i den judiska världen. Berätta lite om det. Jo, det var ju så att det fanns de här judiska flyktingarna som fanns i Sverige. De kände sig, en del av dem, exkluderade. De fick ju inte bli medlemmar i mosaiska församlingen eftersom de inte var svenska medborgare. Så det fanns ju liksom de kände sig exkluderade och även exkluderade från det här hjälparbetet för judar i Europa. Så det fanns på vissa håll i den här gruppen då en misstänksamhet mot mosaiska församlingen. Så det fanns en grogrund för sådana här rykten. Men vad som händer här då? Det här är telegrammet från en judisk tidning i New York. Ja. Och då har det publicerats en fasansfull anklagelseakt. Precis. Mot den judiska församlingen i Stockholm. Och de kallas för kvisslingar. Ja, för judiska kvisslingar. Ja, det som händer där då, det är att det är en flykting i Sverige som bjuder in en journalist och judiska aktivister från USA och från Palestina till Sverige. Och i Sverige så uppvaktar de då Gustav Möller och hans statssekreterare Per Nyström. Och de frågar då, är det sant det som sägs, att det sades i riksdagen här att de svenska judarna var mer restriktiva än regeringen? Och Nyström intygade då inför de här internationella gästerna som publicerar det här i en jiddisch tidning i USA och i The Jewish Chronicle, och det här refereras till i judisk press runt om i världen. Det blir jättestort, en stor affär av det här. Det ska väl också tilläggas då att de hatade Ehrenpreis särskilt för många av de här var, alltså, det fanns ju en inomjudisk konflikt mellan ortodoxa och liberala, och de såg
Och det var ju rätt mycket från ortodoxt håll som de här... Det här var från ortodoxt håll och det var ju en del av den här konflikten mellan ortodoxa och framförallt ortodoxa sionister och gamla liberala, vad ska man säga, etablissemanget. Ja, Nyström, Ehren Preis och Gunnar Josefsson som var ordförande för församlingen blev ju extremt upprörda, kränkta för att uttrycka det milt. Och går till denne Nyström och försöker få honom att förklara varför han håller på det här viset. Och då gör han skriver han ett brev 6 februari 46 där han på något vis dementerar och tar tillbaka. Och det här är då vad är litet bara ett utsnitt ur det brev som Ehren Preis och Josefsson skrev. För jag får en lång historia kort. Den här bilden. Jag skulle nog säga att den lever kvar. Den fortplantar sig i också historieskrivningen om mosaiska församlingen och historieskrivningen om min Ehren Preis. Ända till Pontus sätter spaden i marken 2011 och jag sätter min spade i marken när jag börjar skriva om Ehren Preis och då upptäcker också Pontus forskning. Men det var ända in i den vitbok som mosaiska församlingen beställde eller judiska församlingen beställde så fanns allt det här, väldigt mycket av det här kvar, eller hur? Så är det. Den vitboken som skrevs av Svante Hansson bygger till stor del på intervjuer. Så han intervjuade gamla människor då, som var med vid den tiden, framförallt då, flyktingar. Och om vad de hade hört. Och, så att det blev en... Ja. Om det här så blev det en reproduktion av de här ryktena. Verkligen. I många fall. Ja. Vi har inte så mycket tid på oss. Hela den tropen, eller man ska kalla den föreställningen att judarna på något vis bar skulden eller delar av skulden för sin egen olycka, den, bortsett från att den har historiskt djupa rötter, det har varit populärt att säga att det är judarnas eget fel, att det går så illa för dem, de dödade Jesus eller Kristus eller whatever. Men så hela den föreställningen, den förstärks väldigt tydligt med Hannah Arendts bok om Eichmann, Eichmann i Jerusalem, där hon skriver om de här judiska ledarna i gettorna, ni vet, äldre råden, att hade det inte varit för dem, hade inte judarna varit där med sina ledare och på något vis samarbetat med nazisterna, vem annars fanns där att samarbeta med, Så hade inte lika många dött, det är vad hon säger. Det hade, hur hon nu kunde veta det. Så återigen ett skuldbeläggande av det judiska ledarskapet. För mig blev det här i alla fall en aha-upplevelse. För att det låg så nära till hands för judar och icke-judar att lägga skulden på det judiska ledarskapet självt. Och det gjordes ju redan på 30-talet. Alltså Sven Hedin till exempel, han sa ju att på 30-talet att ja, det är hemskt det här med de brutala händelserna i Tyskland, men judarna under Weimarrepubliken, de var inte Guds bästa barn och de har sig själva att skylla, så att det här ligger ju djupt, men det blev ju också starka reaktioner på Hannah Arendts rapportering. Och just det här uttalandet då. Alltså Israel Gutman, förintelsehistorikern, han sa att, då ironiskt, att yes, the Jews killed themselves. Det finns ju, jag vet inte om ni har sett den, du har sett den, men Claude Lanzmanns sista film heter Den sista av de orättfärdiga och handlar om, och han finns med också i min bok, Benjamin Murmelstein, som var den sista i äldrerådet i Theresienstadt. Den enda överlevande som har alla de här judeledarna dog, mördades. Någon begick självmord, men i princip så fanns det inga, han fanns kvar. Och det är en väldigt rörande film, för att det blir till sist en sorts upprättelse, skulle jag säga, av denne Murmelstein också. Som ju blir, och i Israel är man ju väldigt snar på att skuldbelägga de här stackars, de här judarna i Europa.
att de gick som lamm till slaktbänken och allt sådant. Jag tänkte att vi skulle använda våra sista minuter till att utifrån det här möjligtvis, om vi kan, reflektera om den här typen av föreställningar lever kvar idag och om vi ser sådana tecken. Alltså i föreställningar om allt möjligt elände i världen. Inte vet jag. Ja, det mest uppenbara är väl kanske alltså riskpropaganda och hur man försöker att skjuta över skulden för vad som sker där på ukrainarna själva. Det gjorde ju en Lavrov gjorde ju ett fruktansvärt uttalande ganska tidigt när alla påpekade att Zelensky hade judisk bakgrund. Och då säger han, ja men det var ungefär samma sak, att ja men det gör ingen skillnad, judarna kan vara de värsta. Ja. Ungefär någonting sånt som, jag kan inte minnas exakt, men det var rätt hårresande. Ja. Och jag tror man ska vara på sin vakt, tycker jag, med den här typen av, och sen finns det ju hela den här nya konspiratoriska värld vi lever i, väldigt starka element av antisemitism skulle jag nog vilja säga, både i antivaxrörelsen och i mycket USA börjar komma fram nu också. Också den här utbredda föreställningen att det finns bra och dåliga judar. Där man säger att man är välvilligt inställd till judar. Man är för Israel, men man för någon kampanj mot George Soros och andra som företräder demokrati och liberalism. Ja, det var ju någon, ja absolut, och det finns ju den här QAnon som har blivit väldigt stark, den här konspirationsteorin i Amerika. Flera av de företrädarna använder ju såna här tydligt judiska symboler. Soros är väl en, Rothschild, det var någonting med någon space, det var någon space laser som Rothschild ägde som hade skjutits ner och infekterat befolkningen eller något sådant. Så att vad jag har lärt mig av det här, och inte minst genom din eminenta forskning kring det här, är hur lätt den här typen av föreställningar har att få fäste. Och vi längtar ju efter enkla förklaringar. Vi längtar efter synder. Vi behöver syndabockar. Speciellt när det inte finns några enkla förklaringar. När det blir svårt. Mm. Och då, det är så uppenbart hur den judiska figuren på något vis ligger där och väntar på att användas. Det som chockade mig i det här, jag vet inte hur mycket du chockade, så det var ju faktiskt att den svenska regeringen, att inte heller den svenska regeringen riktigt drog sig för detta, så som jag ser det med de här. De kanske inte tänkte på det, det kanske kom automatiskt, man har levt i ett sånt klimat så länge att Ja, men man hade ju ett behov av att skjuta skulden ifrån sig just under den här perioden. Och ja, jag vet inte om det var avsiktligt, men det var ju det man gjorde. Sist ett kort, Pontus, du fortsätter ju forska lite kring det. Så vad är kommande? Nu har jag ett projekt där jag undersöker mottagandet och rehabiliteringen och integrationen av de judiska överlevare som kom efter slutskedet av kriget och efter kriget, 1945. Ungefär 12 000 judiska överlevande. Där bland mina föräldrar som jag har skrivit en annan bok om. Ja. Men det är ju oerhört intressant också. Och det finns så mycket kvar, tycker jag, i svensk historia att utforska. Inte minst kring detta. Kanske för att det har varit problematiskt, lite tabubelagt, inte vet jag. Eller folk har helt enkelt intresserat sig för detta. Sverige vill ju verkligen vända ett blad efter kriget. Med nackdelen med det att man glömmer vad som stod på det där bladet innan. Alltså i svensk historia har det ju setts, det har inte setts som en del av svensk historia. Nej. Förrän, alltså för kanske 20 år sedan så började vi se det som del av den svenska historien. Ja. Utan det har varit, ja, man har sett det som europeisk historia, eller till och med en del har sagt det är ett judiskt särintresse. Det är inte. Du ska ha jättetack för att vi fick ha det här samtalet. Jag tycker jag har haft så stor glädje av din forskning och jag kommer att se fram mot din fortsatta forskning. Jag vill också tacka Judisk kultur i Sverige som har gjort detta här möjligt, och med det vill jag tacka för oss. Hej.